Ja men hej där ute. Här har ni mig igen. Är det inte så jag brukar säga? Jag tror att det här är avsnitt 706. Nu går vi snabbt mot tusen, eller hur? Ja, det här är ju torsdag kväll. Och det är ingen live, som ni säkert har sett. Men jag har spelat in det här faktiskt tidigare idag bara. Jag har ju lovat att vi ska åka lite tidsmaskin. Tidsmaskin, hur man nu säger. Vi får väl se vad det blir av det. Men jag fick en grej av en dam för ungefär ett drygt år sen. Jag har tänkt på det här länge, bara på kul. Att åka tillbaka i tiden lite och se hur det var förr. Så kan vi se om ni kan gissa vart vi är någonstans i tiden med tanke på det jag läser upp då. i de här tidningarna som jag fick av en speciell person, tycker jag. en av mina lojala tittare, prenumeranter. Det kanske inte är så svårt att gissa för alla, för jag har ju nämnt det tidigare lite grann sådär, men jag tycker det är kul att jämföra med. Hur var det i Sverige tidigare? Vad stod det egentligen i tidningarna förr? Och eh, vad står det i tidningarna idag? Med andra ord, hur har Sverigebilden som det talas om nu förändrats? Det tänkte jag lägga lite tid på till er så här en torsdagkväll. kväll. Jag ska till synsamsen. Jag har köpt väldigt snygga glasögon och läsglasögon och solglasögon. Men det blev fel på alltihopa, så jag skulle ändra. Jag är inte på solglasögonen. Men läsglasögonen var fel styrka. Och jag måste säga att jag alltid varit stolt över att mina ögon har funkat jättebra och att jag knappt har behövt läsglasögon. Men i vissa ljus och i vissa, vad ska vi säga, små när eller tingar så krävs det. Och då har jag bara min den där fulcykeln. Men vad spelar det för roll? En sån här molnig, risig vårdag med en fem plusgrader. Vi har haft 20 grader om dagen och 17 och 15. Och när, nu är det kallt igen. Så jag tänkte göra så här. Även om ni kommer på det direkt, även om ni kan gissa vilket år det är, kanske till och med vilken månad, kanske till och med vilken dag kan ni gissa. Men jämför bara. Om ni inte nyligen har läst tidningar från så här många år sedan så kan ni ju se hur Sverige var. Och även lite annat kul. Jag har inte bläddrat igenom de här tidningarna själv till 100% så jag kanske blir lite överraskad själv. Eller får minnen tillbaks. Så ska jag säga sen exakt var vi är någonstans. Vi får se om vi kommer på det. Nu åker cykeln på. Åh herregud. Ugglan på taket. Vad hette det där? Ska vi börja lite lätt då här? Dagens tistel. Dagens tistel till de bussförare på Värmdölinjerna som envisar som heter röka i bussarna. Som det nu är kör många fram vid ändhållplatser och terminalen vid Slussen med rökfyllda bussar. Eftersom många av oss mår dåligt av cigarettrök kan vi då inte åka med. Klarar ni att ta hand om ett astmanfall till exempel? Rökförbud och råder och det gäller alla. Även tjänstgörande förare skriver Året Runt-pendlare i Gustavsberg. Va? Buska för som röker? När här? En falsk bild av Fermenta. I en stort uppslagen artikel i Expressen beskrevs det stora kursraset på fermentaktierna under rubriken Förlorarna. Bluffen som kostade vännerna miljonerna. Vilka har egentligen förlorat pengar på detta? Oj, oj, oj. lån. Ingen borgen eller säkerhet. Lån från två till tio år. Låneblock från 60-70 000. Snabb kredit. Snabbt kreditbesked. Låg månadskostnad. Ring eller klipp ur och sänd in talongen till oss. Sorry, pengarna på banken. Jag tror inte man kan göra det idag längre. Jaha, här har vi fler lån. Borgens fria lån. 10-100 000, 000. Omgående utbetalning. Ränta från 21,5 AC Finansiering AB på Östermalm. Härligt. Årets båtmässa, allt för skön. Marianne Bernadottes memoarer. Kommer i höst. Va? Herr Nisses kos. Topplistan. Bästsäljarna hos 45 infobokhandlare under tiden. Ja, kan jag inte säga det då ju. Gunilla Dahlgren, Lilla Fruntimmersboken. Jan... Jean Ahuel, tror jag heter. Grottbjörnens folk. Grejo Liff, Mannens bästa vän. Åh, oh, Jan Ahuel igen. Hästarnas dal. Det är ju del två. Jag har läst de två. Jag läste alla. Ja, oh, sen kan jag inte säga fler där tror jag. Ja, kan ta. Vem komponerade bland ibland? Sidney Sheldon, Tracy's Hand, va? av Bonniers utgiven då, ja. David Morell, Rambo. Vad när var det här? Ja, när var det här? ernst stor gör du dig bäst på skånska? ernst stor Järegård, lysande som skånska v i TV-veckan. På sitt andra på 30 sen. skånska Mår. Dansk jävlar. Regans dotter gör succé. Oj, oj, oj. Ja, herregud. Det var ju bra där. Nu åker Barbie ut på turné. Barbie ska på turné. Va? Hon har ju precis gjort en ny film på bio för tusan. En utställning av 700 Barbiedockor börjar turnera i USA i, i eh, april. Det är nu ju. Ägaren är Billy Boy, en amerikansk designer bosatt i Paris. Där ser man. Det händer grejer överallt. Han tar över biljetten efter Christer Eriksson. Håkan Birke, 38. Håkan Birke, tidigare chef för Philipson Construction AB, tar över makten. Birke äger 25 procent av aktierna. Märta Philipson stiger samtidigt fram som nummer två bland storägarna med sina 12 procent. Expressen ökar igen för fjärde året i rad. Helt otroligt, va? Har ni tänkt på vad som inte står? Det här är egentligen vad ska vi säga? Liten fråga. Var är vi i tiden? I min tidsmaskin? Var är vi någonstans? Har ni kommit på det nu? Ja, ni som kan delar av det här som de står kanske kommer på ungefär. Vissa kanske kommer på exakt. och Ni som har fuskat, ni har hört vad jag har sagt tidigare om det här. Som sagt, viktigare än vad som står, även om vissa grejer här kanske är intressanta att höra igen för vissa då, som har läst det här en annan gång i tiden, är vad som inte står. Ja, kommer till det sen. Aldrig mer snorkiga sass. Tre gånger läste jag meningen om igen och blev för varje gång allt mer häpen och rasande. Ja, det är många som har varit besvikna på SAS beteende under åren. De har varit snorkiga mot mig igen faktiskt, även om jag då faktiskt eh, har haft en bra eh, tid med SAS, när Framförallt när jag jobbade med dem på tidigt 90-tal. Inga varningar trots fem överfall. Överfall och väskryckningar börjar nu förekomma också i Nej, inte i Sverige. Nej. I Tunisien. Men turistansvariga och researrangörer vill inte kännas vid detta faktum. Nej, det är klart. Det är fake news även här. Swansons Amerika. Sveriges största Amerikaprogram. Åk till Amerika. Jättebra. Ännu billigare till USA. Kan vi se här. Det amerikanska flygbolaget Pan Am går ut med ett rejält lågt pris på sträckan Stockholm-New York. Tur och tur, 3290 kronor. Den idag billigaste biljetten kostar 3985. Jag Tänk att jag åkte till USA eh, ungefär vid den här tiden. Lite senare kanske till och med, men det var kring kroken här i alla fall. Under rubriken Fy skäms SJ skrev Monica Edholm på Resinsändarna den 22 februari om en bussresa med förhinder från Gävle till Vemdalen. SJ tar på sig ansvaret. Det gör de lite inte speciellt eh, ofta, har jag för mig. Ronny duger som visum till Thailand. I brist på visum kan man använda Ronny Hellström, tipsar en listig Thailandsresenär. Ronny Hellström, han var från eh, Limhamn här utanför Malmö. Men han var ju landslagsmålvakt och eh, även toppmålvakt i Bayern givetvis, som eh, fick knäcken av Malmö, som alla kommer att få i år. Jag tror alla kommer att bli knäckta av Malmö i år. Ibland är det en klackspark det enda som hjälper. Så när man sökt fel visum till Thailand. Jag hade ett uppdrag i Thailand utöver sol och bad och var ärlig nog att tala om det. Eh... Businessvisum skulle ordna sig på dagen och visst gick det. Men morgondagen blev inte rolig. I mitt visum stod att jag 14 dagar före avresan från Thailand skulle lämna inkomstredovisningen, annars kunde jag straffas med böter och troligen en månads fängelse. Det var bara att fara till myndigheterna i Bangkok. Så småningom, efter att ha stått i köer som såg oändlig ut kom jag fram till en lucka med två damer. De saknade all den vänlighet och charm som Thailand skulle påstås ha. De ville inte alls hjälpa mig. En timmes förvirring. Åh, oh, känner du Ronnie Hellström? Pat Pong, i, i Bangkok där man kan få allt ett frustrerat sexliv kan önska. <laughs> Ja, det räckte här till slut i alla fall att de nämnde att de kände Ronnie Hellström så löste sig allt. Jag har inte tid att läsa hela den långa insändaren. Ska vi se här. Hennes röst knockade mig helt. Expressen var med när Carola spelade in sin nya skiva i Florida. Miami Beach. Morris Gibb kastar sin svarta läderjacka på golvet. Sätter sig bakom det jättelika mixerbordet i studion och sneglar beundrande på Carola Häggkvist. Hennes röst knockade mig direkt. Herregud, hon har en av de bästa rösterna i branschen. Jaha. Nu ska vi se här, om vi går vidare till Tittartoppen. Etta, V, med upplösningen på Ödle-serien. Två, Här är ditt liv, med Gunde Johansson som gäst. Här är ditt liv, Cindy Peters var gäst. Hon träffade jag i Stockholm när jag var yngre. Ja, det här är ju tidsmaskin, som sagt. Nygammalt med Bosse Larsson. Ja, hans dotter kände jag. De bodde ju i Västerhaninge. V, nästa avsnitt. Ja, ni ser hela tiden. Betygstoppen. Tittartoppen är en sak och betygstoppen är någonting helt annat. Här liv med Cindy Peters kom etta med 4,5 procent. Ett med naturen. Tips extra. Mötet Chelsea-Oxford, TV1. Va? Oxford? De är inte ens i trean, för de är fyran nu för tiden. Om jag minns rätt. Jaha, vad har vi mer då? Du som har cancer och behöver någon att tala med, ring till Lena Jansson. 0758. Ja, herregud. Oh boy, George! Skulle ni köpa en begagnad bil av den här mannen? Boy George var, som ni säkert minns, den osannolika spolformade varelsen i fletor, avancerad makeup och eh, grälla kläder som i gruppen Culture Club begåvade oss med snillrika popsånger. Nu är han tillbaka och ser ut så här. Ja, ah, det är bara en eh, gaygubbe som vill vara lite extravagant. Det är ingenting att titta på. Vasberg vill vinna Vasaloppet för att få en komplett prissamling. Ja, ah, vart är vi någonstans i tiden? Kan ni komma på det? Kanske vi kan... Ja, eh, ah, Nu ska vi se här. Sorbrigen, då är det störtlopp. Ja, nu ska vi se här. Kommer ni ihåg den tjocka katten Gustav? Han ligger på golvet här. Kul att ligga här och fundera över livets mening och tänka på hur många lösningar det finns på världens bekymmer och räkna sprickorna i taket. Det var många roliga. Snobben, Blondi. Vad har vi här? Grannarna. Motvalls och Olsson. Jaja. Många av de här är inte kvar ännu, men här är lite så här roliga historier i alla fall. Kommer ni ihåg det? Har ni hört den förut? Kommer vi se om ni har gjort det rakt. Jag har inte ens läst de här, så jag har chansar rakt upp. De kanske inte ens är roliga. Er lön är er sak. Diskutera inte den med någon annan. Lönchefen, Jag skäms lika mycket som ni över den. <laughs> Anna Åström i Nacka. Karlsson hade lämnat jordelivet. När stoftet sänkts i sitt sista vilorum stiger sonen fram till graven och säger Jag ska be att få tacka alla de som bidragit till min fars bortgång. Ja, det var ju schysst ju. Ja. Två skottar stod och pratade. Har du hört att McWacker börjat spela golf igen efter åtta år? Jaså, har den äntligen hittat bollen? De är inte speciellt roliga, där, men i alla fall, så är det. Då ska vi se här. Världsvädret. Kiruna, minus tre. Luleå, plus ett. Östersund, minus två. Stockholm, minus fyra. Malmö, minus tre och sol. Ja, det var en kall vinter det här året, minns jag. Men eh, i övrigt så är ju vädret i stort sett detsamma som idag. I alla fall, det här var Expressen. Nu tar vi nästa tidning. Ett Vasalopp om dagen är bra för lilla magen. Det handlar om Vasabröd, knäckebröd. Idag vet man ju att de här fibrerna förstör mycket i... Eh, maksystemet och tarmsystemet och att det är mycket kolhydrater i alla grains, alla sädesslag. Sånt skit ska man äta. Men det kan ju ni upplista människor. Man ska äta kött och fett. Nu ska vi se här. Skrällpris på päls. Nu aktionerar vi bort de sista. Hanssons päls i Trelleborg. Där är ju lilla Anna ifrån, Trellehulla. Detta är ditt hem på det soliga Costa Blanca. Söndagsvisning på Kramer i Malmö. Va? Kabaret på nyan, ett jättelyft. Ja, det här är alltså Kvällsposten, då. Eh, södra Sveriges tidning. Amerikansk tv-show ger Sverige pr för miljoner. Dolf Lundgren står i bar överkropp, men svensk tv vill ligga lågt. Amerikansk tv-show som ger Sverige pr för miljoner. Bob Hope Special från Stockholm sänds den 19 mars. För miljoner amerikanska tv-tittare. Det är inte hoplöst, och lite fyndigt då att svenska tittare får se denna stjärnspäckade Barnbygala på Oscars inför kungaparet. Fullsatt salong, 500 kronor per person på Ja, Det var väl någonting som tv inte ville visa. Då då. Nöjet till morgon. Blir USA pippet ett fiasko? Det blev det ju inte. Gary Glitter klarade livet efter en snabb magpumpning. Gary knäckt av fängelsehotet. Han förlorade sina miljoner på krogar och dåliga affärer och fick sälja sina scenkostymer när konkursen kom. Ja, Det gick inte så bra för Gary Glitter. Där, ja. Nu ska vi se. Little Mike and the Sweet Soul Music Band på TV1 ikväll. På Russell. Vad har vi mer här då i den här tidsandan? KVP, Kvällsposten tipsare. Kvällsposten-tipsare tjänade 10 000 på sin nyhet. Ring oss när du har en stor nyhet. Stor elite. Vi är beredda dygnet runt och betalar 10 000 för riktigt fina. Så är en bild på en 000-lapp där. Eh, om man hittar 10 000-lappar idag, om ni har inramade eller någonstans sparade 10 000-lappar i gott skick så får ni mellan 60 000 till 120 000 för dem. Nu vågar Elvis Costello visa upp sitt riktiga jag. Va? Dickland Patrick McManus, Elvis Costellus nygamla jag som nu dammas av. Har ni noterat vad som inte skrivs i de här tidningarna? Sägs eller skrivs. Har ni det? Båtflyktingarnas liv kastas bort i de slutna lägren. Är det på väg till Sverige? Som sagt, det här var en bättre tid. Små barn, kvinnor och män, lever år efter år bakom taggtråd i Hongkongs båtflyktingläger. De har blivit Asiens hemlösa folk. Världen har fått ett asiatiskt palestina-problem. Tusentals lever glömda och instängda i läger. De är offer för politiska spel, säger Peter Mayer som arbetar för FN i Hongkong. Ja, men hit kom de inte på den tiden, Imam Reinfeldt och Mulla Löfven. Ni kunde ju tänkt på att vi kanske skulle hjälpt folk som vill följa våra regler, lagar, traditioner och inte försöker omdana oss till en malsistat. Jägers rotipsen. Vad har vi för hästar här då? Är det någonting man känner igen? Macbibby. Jättehoj. Det var ju många härliga, både kuskar och hästar på den här tiden. Då var jag faktiskt som mest inne i travet det här året. Prince Spin You. Känner jag inte igen. Men eh, i alla fall, då kanske ni kan gissa vad vi är ni som kan travet. Tips extra tabellen. Everton leder engelska ligan. Manchester United ligger tvåa. Liverpool, Chelsea, West Ham, Luton. De ligger ju sist i år. De kom upp förra året, tror jag. Nottingham Forest ligger också där nere. Arsenal, Sheffield Wednesday. De är väl i tvåan med Leicester, som jag hoppas går upp men de förlorar sist igen. Helt otroligt. Manchester City låg i mitten på tabellen, ja. Det var ett annat city då. Tottenham och Coventry där nere. Southampton ligger i två nu. Ja. Leicester var med i alla fall. Låg ju inte under sträcket men inte långt därifrån. Oxford och Ipswich. Alltså Oxford var med här, igen. Ja. men de är inte det nu. Vad är det jag sa? Ja. West Bromwich, Aston Villa, Birmingham. Det här såg ju. Det är helt otroligt vilka lag som har gått åt pipan. Playoff. MIF Örebro på söndag klockan 17 på Malmö isstadion. Här har vi lördags och söndagsmiddagen. Plankstek eller krögarpanna. Dessert och kaffe för 45 kronor. Vid rouletten, välkända Lasse. Dallas, Södra Förstadsgatan 88 i Malmö. Va? Vilken grej. Vilket pris. Fyra små rätter, mandarin house. Då har du alltså kinesiska räkor, fläsk i sötsur biff med bambu friterade banan och glass för 42,50. Ja, det är inte dumt, va? Hansson De Wolf Uniteds tredje turné. Restaurang Fuxing, Nobelvägen. Chinatown, där var en favorit. första Förstadsgatan 36. Den låg ju där på hörnet vid Porbian som låg där. Spegeln. Ska vi se vad han tar. Li hette han. Han åkte fast i knarksmuggling och eh, knark heroinförsäljning och satt i finkan. Friterade kinesiska räkor, stekt biff med purjolök, kyckling i currysås. Friterat fläsk i sötsur och, och friterade bananer med glass. Det är samma som det är på alla det som vi kallar kina dungen 46 kronor avhämtning. Ja, det kostar inte mer där. Men ganska rolig historia. När vi kom till Chinatown då. Ska vi se här vilket år det var? 81. Kom man dit, då var 16 år. Drack ingenting på den tiden. I stort sett, man smakar någon gång kanske. Kom in med grabbarna efter en träning med Kulladal. Fotboll då. Och Elise säger då att ni kan få trycka vin men då måste ni äta middag. Alla måste äta middag. Så vi beställde in eh, kycklingsoppa, 2025 man och tjejer. 9,95 för en kycklingsoppa. Då ställde han fram Tirnave och Parador på bordet. Ha, vilken lirare. Han struntar i allting. Men det var trevligt i alla fall. Sexbio nonstop, storbilds-tv, privatrum, nya filmer, Ystadgatan. Välkomna till Sexbion. Ja, helt otroligt. Tre små på restaurang med. Alltså många av de här kinrestaurangerna finns inte kvar längre. Och många av dem var verkligen, verkligen bra. Anderslövs gästgiveri, gästskiveri, gästgiveri. Toast Skagen, Fläskfilé är Det heter inte Oscar, det är ett Oscar. Alternativt röding med primörsås och persiljepotatis. Kaffe med hembakad tårta. Ja, ah, 150 kronor. Dans, ska vi se här, Baldakinen. Oj, Ballis. Micke Ballis. Han känner jag än idag. Jag jobbar på restaurang Möllan. Vad har vi här då? Har vi inget annat roligt då? Bio? Vad går det på bio i Malmö? Spioner är vi allihopa med Chevy Chase och Dan Aykroyd, Det var en rolig film. Bara. Oj, oj, oj. oj. Morrhår med Gösta Ekman. Oj, Rocky 4. Mitt Afrika. Mitt liv som hund. Lasse Hellström. Komedi. Scania 2. Finns inte heller kvar. KB. Restaurang och bar. Lustvägen 17. Herregud, det här är fantastiskt ju. Det ligger här borta. Där borta ligger det. Jag är inte här, för nu är jag i Minneapolis här bakom mig. Men ni, ni vet ju, att jag gillar den här Prince-studion här hemma hos Prince. Det ser fin ut bara. Men eh, disco rock. Antico-hits. Entré 350 kronor. Dr. B.N. Club Revolution presenterar Tricky Track. The Swinging Boys på scen 22.15. Nästa lördag Marie Fredriksson och BAN. Alltså KB, vilken grej det var på Eriks lust. Sen blev det Försäkringskassan och nu var det bara Icas Malmborgs kontor där. Seaside specialitet Seafood, DJ Mats Vedbäck. I förrgår träffade jag Mats Nilskär. Jag får inte lov att avslöja vad han håller på med, men han kommer med ett tio timmars program, förmodligen uppdelat i avsnitt då, på P3. Ni vet han som hade Soul Corner, Mats Nilskär. Han gör ett fantastiskt program och en av mina favoritartister. Eh, och det kommer framåt juli, tyckte jag att han sa. Jaha. Är det något mer här? Ska vi gå vidare till nästa tidning, tycker ni? V, drog flest tittare, men det har jag ju redan sagt i och för sig. då. Men vad är det på TV2, då? Hajmat. Va? Helt otroligt. Grannland Polen. Vi i femman. Lördagsgodis. Rapport med väder. Nu ska vi se. Från TVs bildarkiv. Det var ingenting att ha. Svarta Ormen. Rassel 3. Snobbar som jobbar med Tony Curtis och Danny Wilder. Ja, då är ju frågan, vart i tiden är vi? Och vad har jag inte läst upp? Vad står inte i tidningen? Men vi kan titta på vädret. Måndag, minus 1 till plus 1. Tisdag, minus 1 till plus 1. Onsdag, 0 till 2 plus. Ja jag tror att det var exakt den här temperaturen i år som det var det här året. Jag är helt förvånad, helt förvirrad. Ska vi se här då? Oj, oj, oj arbetet. Ja, den är så stor den här tidningen så att den får ju väcklas ut här över hela bordet. När Anders laddar brukar det bli mål. Slagskottet som jag Rögle fortsatt hopp. Anders Svensson laddar från blå, då brukar det bli mål. Ska vi se här. Idag gäller det igen för Anders och kompisarna i Rögle. Retur mot Hammarby hemma i Ängelholm. Ska 2-1-skrällen i onsdags följas upp? Ja, Rögle som har vunnit 12 raka matcher nu. Slutet på serien, kvalmatcherna, 4-0 mot Färjestad och leder nu 3-0 mot Växjö och har sista matchen hemma. Jag tror faktiskt idag. Helt otroligt. Jag håller på Rögle när Malmö inte klarar av att ta sig till slutspel. Vad har vi här, då? En spelsugen Prytz får vänta på debuten. Då eh, ska vi se här. Allproffset Robert Prytz. Stortrivs i Schweiz. Skotska festman Joyce är däremot mer skeptisk. Vad jag har förstått så är hon en riktig häxa. Prytz träffar jag varje vecka här nere på hörnet. Han är tyvärr väldigt risig, sliten, krökar nog för mycket. Har inte så många stift i käften kvar. Men den här skotska häxan lurar honom på alla hans pengar. Han var snäll och gav henne hus och allt möjligt har jag hört och förstått. Så det är rykten. Men alla kända malmiter som kan få på säga samma sak. Och han går här på gatan, bor i en, har bott i sin syster mycket och bor i en lånelägenhet nu så vitt jag vet. Och det är förskräckligt hur hon kunde bete sig på det sättet tycker jag. Då vet ni kanske vad vi är i tiden. MFF-premiär i sorgeband. Bahrain, Va? Djupt skakad av dödsbudet från Sverige lyckades ändå Malmö FF-spelare genomföra en mer än väl godkänd premiär på lördagen under sin turné mot Bahrains landslag och vann med 2–0. Ja, MFF i sorgeband. Det kanske var någon känd ledare i Malmö FF som hade dött, då? Tror ni det? Jag orkar inte läsa resten. Det är så långt här. Svenskarna köper kameror och film för 2,3 miljoner kronor varje år. Det är oftast 36 bildersrullar som säljs. Vart är vi någonstans? Karls, gästgiveri. Sälens bästa backar, Stöten. Billigt att boka nu. Och skidor i Kungsberget och Norrlandsporten. Det har jag gjort när jag var yngre. Det vet du, morsan. Kungsberget var vi i några gånger, jag minns rätt. Bussresor, Tellus. Alltså, möt våren i Holland. Ja. Rhodos, 2000 spänn. Kalymnos, 1900. Leros, 1800. Kreta, 2000. Med Vingresor. Amerika, stora amerika -dagen. Nu åker vi till USA för 2,5, Royal Tours. Bornholm, höjs den. Ystads resebyrå. Åk till Bornholm. Nu ska vi se här. Hotellpaket. Halvpension och båt för 780 kronor. Ja, då är det mat och grejer som ingår det. Påskresor. ryggen Sassnitz. Va? Oj oj, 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 oj. Det var billigt på den här tiden. Ullared. Den tretton och tredje åker vi till GKs. Handlar där. Det kostar bara 85 kronor att åka dit. På den här tiden. När är vi? Och kommer ni ihåg vad jag sa? Vad är det jag inte läser? Vad står inte här? Två arbetande förmän sökes till HSB Östra Skåne. Klockradio. Trådlös telefon med lång antenn. Var är vi nu? Vill man bli chef på Luftfartsverket? Ja, här är mycket. Här är många arbetsannonser, faktiskt. måste jag säga. Helgmiddag på Falstaff. 49 kronor. Kommer ni ihåg Falstaff, va? Förrätt. Ryggfilé med goda tillbehör. Halstrad råbiff, pommes, frites och bearnaisesås. 49 kronor. Oj, oj, oj. Triangelbingo, jackpot, tusen kronor, storspel. Hepskrog, va? Sjögården. Dans på Trocadero. Oj, oj, oj. Det som blev gayklubb sen. Gisses. Nu ska vi se här. Fyra kök på Domus i Lund har renstek för 39 kronor. Alltså, jag är helt chockad. Jag gäspar. Oj, oj, oj. Skivarvs gästgivargård. Stort sillbord. Gisses. Strandens sillbord. Valfri varmrätt. Kött eller fisk. 59 kronor. Med utsikt över sundet. Från övervåningen. Torleif. Matsblads. Leif Hultgrens. Candy. Va? Femårsjubileum på Sankt Olof, värdshuset på Österlen. Jag känner han som har det idag. Femårsjubileum. Smörgåsbord, 49 kronor. Salladsbuffé, 40 kronor. Dagens rätt, 26 kronor. Alla la en höjdare. Där var jag med min farfar när jag var liten och farsan och sen var jag där själv många gånger. Och sen när det var Nathalie senare så var de jättefina fondue tycker jag. Ska vi se vad det står här? En meny för lördag eller söndag. Varsågod. Vi börjar med pastej på gåslever. Därefter följer skaldjursgratinerad fisk. Och som dessert, päron. Priset för alla tre rätterna är 105 riksdaler. Vill du bara ha två, kostar 85 riksdaler. Inklusive moms och service. Det är inte klokt, va? Så var är vi någonstans, då? Postparad med Lasse Lönndahl. Storband. Herregud. Nöjesteatern. Det är inte klokt ju. Erland. Söndagsnöje, 75an. Kontinental in. Det var det jag sa innan. Med Thorleifs och Sounders och Mats Blads. Bio i Svedala, en tjej i rött. Stor larmövning i Mellansverige. På måndag kommer det att tuta alldeles extra från hustaken i en stor del av landet. Då genomför nämligen civilförsvaret den hittills största flyglarmsövningen i Sverige. Hundratals extrainkallad personal och tusentals skolungdomar i Sverige deltar i övningen. När var det här och vad står det inte? Tioårigt lån från Sponsab. 30 till 000. Ingen borgen, ingen säkerhet. Nu invaderas Skåne. Ah! vad? Står det något sånt här i tidningen i alla fall? Att vi invaderas av Malsifolk eller talibaner eller något annat. Eller är det kanske juggar eller greker eller turkar? Nej. Den här tiden i Timpas tidsmaskin. Nu invaderar Skåne av kända skådespelare. Danmark och södra Sverige blir en tv-union. Vi pratar ju här om... Ja, eh, vad står det här för namn? Jag känner ju igen Clint Eastwood givetvis. Många av de andra känner man inte igen. Jane Fonda där. Men det måste ju stå här givetvis, va? Barbara Streisand tar Skåne i vansinnigt spännande med Ernest Bognino. Candice Bergen. Robert Duval som tuff polis i polisbricka. Vad är det nu heter. Någonting mer där, va? Ja. Clint Eastwood, då. Är det är många andra här. Vad heter han? Det är Monty Python och det är... Ja. Ah, det står inte ens namnen på alla. Men det gör ingenting. Det är i alla fall ingen invandring av fel sort, om man säger så. Nu ska vi se här. Ja, mycket annonser i den här andra delen av arbetet måste jag säga. Bilar, Hedbergs Ford och det är Toyota och det är Hörby bilar. Nettopriser, Mårtenssons bil också i Hörby då ja. Toyota, Sveriges mest sålda japan, en Corolla för 70 000. Ja. Det är mycket bilannonser. Det, var, det ser annorlunda ut i tidningarna den här tiden kan jag säga. Och jag ska väl avslöja snart vart vi är någonstans för er som inte Känner en den exakt då? Snabbt smal med quickstart, känna 110 kronor. Viktväktarnas quickstart. Ja, det är tror otroligt. Ska veta en sak. Nästan alla som är med i Biggest Loser går upp mer i vikt inom ett till två år från att de har kämpat, slitit, drillats, tränats och ätit en svältkost utan näring. Detsamma är med viktväktarna. Nästan alla går upp igen och går med igen och går upp igen. Om du ändrar ditt system och äter det som kroppen vill ha, fett och kött, Inget socker, inga kolhydrater, inte en massa grönsaker heller för den delen. Så blir du frisk. Jag ska göra program om det framöver. Kan man jämföra med vad som står i de här gamla tidningarna också. Det är ganska enkelt. Hans Wolf United. Klarar sig fint överallt. Bob Hope är i Sverige. Oj, oj, oj. Nu ska vi se här. Stellan Olsson fick pris. Sportspegeln. Nattugglan på tv. Ja, det är helt otroligt. Malmborgs har öppet. Rosengård centrum 11 till 15. Vad är det för öppettider? Köp en 149 kronor. En miniräknare 99 kronor. Mycket bra modell. Herr, jumpers 59 kronor. Man säger väl inte ens det längre? va? Vårjumper 129 kronor. Barnjumper 39 kronor. Va, säger man ens det längre? Mammografi för alla kvinnor över 40 dröjer. Sjukvården måste först utbilda undersökningspersonal för att checka till det senare. Oljeutsläpp från Fermenta. Nu ska vi se. Här är en enda grej som då jag har sagt inte står i de här tingarna. Men här står faktiskt en grej. Det kan inte vara mycket, men då ska vi se. Sverige kan tänka sig att ta emot fler flyktingar från Turkiet och Pakistan som en följd av att flyktingströmmen via Östtyskland upphört. Det säger till TT invandrarminister Anita Gradin, nyss hemkommen från en 14-årsresa i bland annat Turkiet och Pakistan. Ja, det var ju inte de siffrorna oavsett som vi har idag. Men där ser man en enda liten artikel om invandring. Så här liten var den i fyra tidningar. Jag läste igenom dem, kollat. Vädret är detsamma. Allt var bättre i Sverige på den här tiden. Utom en sak. Vad var det jag inte läste upp för någonting? Jag läste inte upp skjutningar, det var inga våldtäkter, det var inga hedersmord, det var ingen islamisering, det var ingen demonstration med 20-30 000 palestinier i Stockholm, och i Malmö och Göteborg överallt mot judar och israeler. Eh, däremot var det ju en skjutning, nu vet ni vad vi är va? Vi är på den eh, första mars 1986 och Palme hade blivit skjuten, eventuellt. Vissa den inte blev skjuten, men det är, inte, det är inte. min sak att bestämma. Hur som helst var det intressant och jag tackar så jättemycket till dig. Kära damen som skickar med tinnet med för över ett år sedan. Jag har tänkt länge att göra det här, men det funkade inte att göra det första mars för mig i år som jag tänkte 2024. 38 år efter mordet, det så kallade mordet säger vissa. Ja, men man är där igen. Det var väl ett mord. På ett eller annat sätt var det någon som blev mördad. <laughs> Han är död idag i alla fall. Eh, och eh, ja, man blir chockad när man tittar på priser, restaurangpriser, utbudet av saker och ting som fanns på den tiden. 1 mars 86. Vet ni vad som inte fanns 86, speciellt mycket? Uteserveringar runt omkring i Sverige. Idag kryllar av utservering vid varje pub och varje restaurang. Det fanns inte på den tiden. Jag kommer på en i Malmö på den här tiden 86 som jag vet. Och det var ju då Times eh, utanför Sankt Jörgen på gågatan i Malmö. De hade en utservering. Men vilket år den kom egentligen ska jag faktiskt låta vara osagt. Och det hette ju inte ens Times från början. Det var ju bara Sankt Jörgen. Mm, Okej, okay. men det var ju Tahonga där uppe i alla fall. Öppet till fem på nätterna. Eller månaderna kanske man säger. Hur som helst, allt var bättre förr. Jag håller med min farfar. Han sa det. När du blir några år äldre kommer du också säga det. Det var bättre för. Ja, nog tusan var det bättre för Det kan jag säga. Men, men. Jag tyckte det var lite roligt att läsa igenom de här tingarna. Dels fick jag läsa dem själv, för jag har inte gjort det sedan jag fick dem. Ordentligt, ja. Skumma en gång. Men eh, det är stor skillnad, som sagt, på vad som inte skrivs och vad som skrivs idag. Hade jag nu haft dagens tidningar här så kan jag ju tala om för er exakt vad som hade stått, utan ens att ens läsa tingarna. Det är skjutningar, det är mord, det är våldtäkter, det är Palestinafrågan, det är att Trump är falsk och ska bli Hitler, det är att Ukraina vinner kriget mot Ryssland. Det är ett stort skämt. Ryssland har vunnit det här kriget för länge sedan. Media ljuger om allt. Glöm inte demonstrationerna nu den 13 april. Jag tror att det är Malmö, Helsingborg, Stockholm och Göteborg. Det är bara Helsingborg jag har missat, men jag har ju lagt upp den i mina förra avsnitt. Det är bara att kolla de här. Skyltarna vi har lagt upp på alla kanaler. Och eh, det är ju så va. att det ljus i media i USA dagligen om Trump. Och det ljus i media dagligen här om invandringen och framförallt nu då om Ukraina, eh, Ryssland och Israel och Palestina. Det ljus oerhört mycket. Det är falska nyheter och vi måste helt enkelt ta tag i det här på något sätt. Då. Men återigen som avslutning, det var bättre förr. Tänk om jag fick läsa de här tidningarna och vakna upp och att det var den första mars. Då hade man varit bedrövad över Palmemordet kanske, vare sig man gillade honom eller inte. Tyckte att det var overkligt i alla fall. Men eh, livet på den tiden, oj, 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 oj. Det är mycket som är bra idag, man ska inte klaga. Ni vet ju hur jag är, jag tar tillvara på tiden, jag tar tillvara på det som är bra. Försöker liksom försvara Sverige och Malmö på det bästa sätt jag kan. Jag försöker vara i de områden där jag trivs och har det bra. Men när man tittar med verkliga ögon, fakta verkligheten, så var det betydligt bättre 1 mars den, ja, 1986 än vad det är idag då den 11 april 2024. Men med det sagt, det blir en annan live en annan gång på min kanal och det blir fler avsnitt om annat. Nu säger jag tills vidare. Peace, love and understanding.